Hej, mitt namn är Adel Agmari och jag går i Jens gymnasium. Och jag fick en praktik här i Expos förening under projektet Vårbys ungdomskraft. Jag arbetade även i ett annat välgörenhetsarbete som heter Educate the Children's Project in Africa. Min handledare var jättebra. Hon hjälpte mig och stöttade mig och visade mig allt hur jag skulle arbeta på rätt sätt. Och varje gång jag gjorde fel så visade mig hur jag skulle arbeta bättre och hon fanns alltid där för mig. Min upplevelse här var jättebra då jag förväntade mig att det skulle vara rätt litet. Men jag insåg direkt att Expose-föreningen är en jättebred förening. Vilket leder till att Expose har kontakter med runt i hela Huddinge kommun. Ända till Skogås, Flemingsberg. Vilket är jättebra för mig då jag känner folk där och folk vet vad Expose är. Och jag rekommenderar den här föreningen till alla som känner att de vill ha gemenskap eller om de får en bättre hälsa. För Expose satsar verkligen på ett jämställt samhälle då alla ska kunna må bra och leva bra.